Hej, hej. Hej, hej. Vad heter du? Jag heter Emily Wilhelmsson. Vad ska du sjunga för oss? Titanium. Varsågod. I'm bulletproof, nothing to lose. Fire away, ricochet. Take your aim, fire away, shoot me down, but I won't fall. I am titanium. Shoot me down, but I won't fall. I am titanium. Emily, till mig håller inte det här. Det här är alldeles för mycket musikal. Inte det jag kan nog prata för oss alla fyra. Ja. Det här är inte det vi söker. Tack ska du ha. Tack. Vart är det man går ut? Det är samma.